här då. Och veckans tema är familj och barn. Hur vi skulle vilja göra med adoption och om vi vill göra insemination. Det finns ju så många alternativ idag. Man kan adoptera. Eller det är inte många som kan göra det. För att det är många som inte tillåter gaypar adoptera barn. För att de anser att de kommer få det sämre än hos ett heterosexuellt par. Vilket inte alls stämmer. Vilket jag tror att till liksom två bögar eller transsexuella eller flator kan ge ett barn lika mycket kärlek som ett heteropar skulle göra. Men det är liksom omöjligt i vissa ögon, tror jag. Ja. Men jag skulle inte vilja... Alltså jag skulle kunna tänka mig adoptera. För jag älskar små utländska barn. Eller sådana små söta. De springer på sina små ben. Men jag skulle aldrig kunna tänka mig tanken när jag ska bli gravid. Jag skulle inte... Alltså är ett förhållande så skulle jag låta min tjej föda barnen. Alltså jag hade inte gjort det. Ingen tal på saken. Alltså, eller ingen fråga om saken, men alltså jag kommer aldrig ställa upp på den grejen, alltså. Jag kan inte se mig själv, ni vet, där, magen och tittarna växer och shit, så går jag i mammakläder, nej. Det är min grej. Och det har ju kommit fram en sån här forskning. Eller vad jag har läst någonstans i alla fall. Jag, alltså, jag vet inte om det är sant, men jag vill tro det i alla fall. Eller jag tror att det är sant, men ja. Det är att man tar ägg från den andra parten och typ, vad ska man säga, inseminerar det i den andra då som ska bära barnet, det här ägget. Och sen sprutar vi in sperma. Och så befruktas de med det ägget. Och då får de både DNA från mig och från min partner. Och från mannen. Så det kan ju vara ett alternativ liksom. Så det finns så mycket... Alltså det finns så mycket man kan göra då. Så man kan liksom... Så här, hitta på. Men jag tror det är mycket svårare att förbörja, tror jag, för att för det första så måste de hitta en stor gatmapp. Han också vill pippa på mig själv. Sen är det bara att öka. De har en så speciell situation för att de kan inte bli på smällen. De kan inte göra något smäll om hur lätt som helst heller. Eller, jo, det kan man säkerligen sitta bara och prata. Men det är mycket jag kan tänka mig att det är mycket svårare för att börja adoptera också. Med tanke på att de inte får den här mammabilden som alla snackar om. Nej, alla barn ska få ha en mamma och en pappa. Alltså, ett barn klarar sig minst lika mycket som en mamma. Med två mammor som är två pappor. Alltså det är ingen tvekan om saken. Det enda det handlar om, det är kärleken man ger till sitt barn. Det är den enda som spelar roll, vad jag anser. Och nu tycker väl alla, ja, men det är bara för att du är gay och för att det är så. Nej, det är inte för att jag är gay. Det är för att jag vill berätta för att vi är människor, vi också, och vi kan älska ett barn precis lika mycket som, om inte mer än vad andra gör. För det finns de föräldrar som inte bryr sig om sina barn överhuvudtaget. Alltså det finns sådana föräldrar precis överallt. Och
Och men det är jävligt synd att det finns såna föräldrar som skapar barn till denna världen som sen skiter i dem. Visst, de har så kanske sina orsaker, men då ska de inte sätta barn till världen. Det tycker jag är väldigt viktigt. Så, och jorden är redan överbefolkad, så vi kommer gå under. Oj! Snart. Men alltså, jag tänkte på det här med, fan vad jag tänkte nu igen. Det var inte så bra för att tänka på mig då. Men, vad heter det? Det är jävligt suddigt då. Ja, men jag skulle lika gärna kunna tänka mig att adoptera, för att det finns så många behövande barn i den här världen, men det är inte lätt att adoptera heller, så det skulle nog vara lättare att inseminera, tycker jag. Jag tror inte att det finns någon som skulle lyckas övertala mig och bära på ett barn. Det går inte. Kan man verkligen inte säga det? För jag ser mig själv som, vad ska man säga, mannen i förhållandet. Visst, det finns många butchar som skulle kunna tänka sig vara gravida, men jag är inte en av dem. Så jag vet inte om jag har så mycket mer att säga om det faktiskt. Men jag tycker definitivt att homosexuella ska adoptera. För att varför skulle vi inte få göra det? Vi är människor, vi också. Varför skulle inte vi kunna få ge kärlek till ett barn? Alltså, varför inte ge ett barn en chans här i världen istället för att sitta på fosterhem eller barnhem när det finns så många gaypar som vill adoptera? Det är synd att det ska vara så inrutat alltihopa. Nej, men vi har bara heterosexuella som adopterar. Det är lite jobbigt då faktiskt. Men jag tror att jag hade så mycket mer att säga faktiskt. Men ni får ha en bra fredag. Jag hoppas ni får kul. Och ni får ha ett splendid time. Ta det lugnt. Gör inte det jag har gjort. För jag har gjort det jättemycket. Festa lugnt. Tja.